Tjena YouTubers! Och välkommen till drömmarnas land igen. Nej, men det är så här va, att forgive me father for I have sinned. Jag har syndat lite, jag har provat lite grann utan att ni fick vara med här. Jag såg något klipp på YouTube som vanligt, som jag alltid gör när jag får mina lustiga idéer, om att blanda färgen, akrylfärger. Gick bra att blanda med vatten, men ett annat hett tips var fönsterputs. Häll en sån liten gammal tvålflaska. Viktigt då att tänka på att det inte innehåller vinäger eller ammoniak, för det förstör den där sprutan. Det tar bort, förstör den här beläggningen. Nu sa de det på engelska, jag vet vad det är de menar, men jag kommer inte ihåg vad det heter på svenska. Legeringen eller ja, i koppen och det. Det kan fräta sönder det. Men som ni ser så har jag provat här, vatten blandat med vatten, här blandat med fönsterputs. Mycket bättre. Sen kanske jag gjorde den lite tjockare och att det är därför va. Men ja, jag tror att det funkar. Nu ska vi göra en övning. Vi ska göra ett papper. Ska vi ha. Det är den åt sidan, hoppas att färgen inte torkar. Nu ska vi göra ett par streck på den här. Vi ska inte göra streck med airbrushen. Jag gör bara några streck här. Bum. Det här kommer jag nog förbereda till nästa gång, för så här kommer jag nog ha varje papper. Så högt upp behöver jag inte göra det, för där ska klärnypan sitta. Så. Och sen nu så ska jag göra en prick här. Hur stor, hur liten jag vill. Jag ska bara göra en prick. Sen ska jag göra hela raden med exakt likadana prickar. Jag vet att det här är astråkigt. Bara vadå, göra en prick. Men alltså, det är ju för att man ska fatta och lära känna den här. Så att jag vet när jag sitter och målar ett bete. Eller vad jag än nu målar. Så vet jag. Jag kan inte börja här utifrån och göra vågor eller någonting. För jag vill ha en prick exakt där. Då vill jag känna till den här så bra. Att jag kan göra den pricken exakt där. Jag vill veta att jag kan det. Och det är därför man ska göra de här nu. Och så gör jag en prick som till exempel till ett öga på ett bete. Då vill jag kunna ha den på exakt samma ställe på andra sidan också. Jag vill kunna se att där vill jag ha pricken. Och där får jag pricken. Det är viktigt. Och att det blir exakt samma storlek. Ska jag ha en rad med 3 prickar på magen, så vill jag ha dem exakt så stora. Då vill jag kunna göra dem exakt, 3 stycken exakt likadana också. Det här är skittråkigt, men vill man lära sig så får man faktiskt stå ut med det här. Så, nu kör vi! Sådär ja. Prickar är ju inga konstigheter. Det som är konstigheter, det är att man får ju tänka på att inte köra på för hårt, så att man får de här spindlarna, som jag vill kalla det. Att du kör för tjockt med färg direkt. Bygg upp färgen. Det är som, vill du ha såna här superduper små prickar, då får du vara så väldigt nära, men du får aldrig en heltäckt prick på en gång. Du får bara öppna den pyttelite och köra den runt liksom, ja, så att du får den täckt med färg. Man får inte det här liksom, ja, nu håller jag den där, pang, en perfekt klar och tydlig prick. Man får jobba upp det. En annan bra grej som jag gjorde där, som ni kanske såg, som jag ska fortsätta med nu för att hitta, det är att göra små prickar i linjer och sen gå tillbaka efter en stund och göra de prickarna större. Sikta exakt där. Hålla längre ifrån, samma mängd med färg, men hålla längre ifrån så att de blir större.
och hitta dem, pricka mitt i den lilla pricken du har gjort. Pang, pang, pang. Fortsätter man så, så kommer det gå bra. Jag ska göra med nu. Men det behöver inte ni se. Det är bara att göra samma sak. Jag kommer säkert sitta en timme till. Och bara göra små prickar, gå efter och göra större prickar på dem. Inte krångligt. Nu ska vi lära oss airbrusha. Tack för den här gången. Likea. Imorgon kommer nästa klipp. Då tror jag att vi kör olika typer av linjer. Alltså helt raka, uttonade, för stora. Ja, ska jag nog hitta på någonting. Glöm inte att likea. Tjabba!